Ja, varmt, varmt välkomna hem till mig igen och nu för en liten musikstund igen. Och som jag har sagt innan så spelar jag mina låtar lite väldigt unplugged eller enkel nu som det heter nu för tiden. Och det är från min jubileumsskiva. Jag firar ju faktiskt 50 år som artist. Och det skulle naturligtvis vi firat den 28 mars här i Växjö, och vi har jobbat planerat sedan förra året i januari med det här för att det skulle sammanfalla med just skivan. Men av kända skäl så är det ju så att allting är inställt eller omställt, som jag hörde någon som sa. Jag tycker det låter lite roligare. Och jag planerar att ha min fest i september, och jag hoppas att världen har återgått till någorlunda normala vanor igen. Vi kan bara hoppas och tro. Hoppet är det sista som överger människan. Och en låt ifrån den här skivan som jag ska spela nu, det är en av de här två nya som finns med. Det är ju 10 låtar på skivan. Det är 2 kantregodingar. Det är ett måste. Och så då 8 av mina egna och 2 nya och 6 lite äldre låtar. Och den här kom till, jag tänkte jag måste ha en ny låt liksom till, och då den trillade ner från himlen, om man säger så, som de gör ibland, nästan skrev sig själv. Så att ballad är det, och Dennis Lagerqvist, din producent, gjort ett fantastiskt arrangemang och av den här melodin, så blev mycket mycket mer än jag hade bara kunnat tänka mig. Och den heter När jag tillhörde dig. Jag ser dig ibland här på gatan, där vi en gång gick du och jag. Och jag undrar, vad var det som hände? Vad blev fel? Var det någonting jag sa? Och jag har ännu så många frågor som väl aldrig får några svar. Om du någon gång tänker tillbaka, om du minns allt det fina vi haft. Någonstans är du alltid bredvid mig, om en dörren för alltid är stängd. Och jag vårdar det dyrbara stunder som jag en gång fick dela med dig. Men jag kan aldrig någonsin glömma då när livet var vackert och ont. Det var då när jag tillhörde någon. Det var då när jag tillhörde dig. Och jag undrar, vem finns vid din sida? Om hon älskar dig liksom jag, kan hon ge dig allt det du saknar? Kan hon ge dig allt du vill ha? Någonstans är du alltid bredvid mig, om en dörren för alltid är stängd. Och jag vårdar det dyrbara stunder som jag en gång fick dela med dig. Men jag kan aldrig någonsin glömma då när livet var vackert och ont. Det var då när jag tillhörde någon. Det var då när jag tillhörde dig. Det var då när jag tillhörde någon. Det var då när jag tillhörde dig.
Ja, det var när jag tillhörde dig, den här senaste nya låten. Jag vill säga att jag spelar inte riktigt hela låtarna nu när jag bara så unplugged. Det kan vara lite tråkigt kanske att höra med gitarr. Men något ska jag vara kvar till skivan och Spotify och så här. Så att blir ni lite nyfikna så är jag jätteglad. Och även vi alla artister som nu gör skivor och inte får komma ut och presentera vårt material. Vi behöver ju verkligen er som köper våra skivor eller lyssnar på Spotify. Följer oss på dessa media som ni kan, för vi ska överleva och vi vill det. Vi vill ju träffa er igen och vi vill ju som sagt komma tillbaka. Och då behöver ju vi er hjälp. Och jag vet ju att jag talar för alla i min kategori av konstnärskap, om man så får kalla det för lite fint så. Den här låten finns förstås med på mitt nya album som jag är så väldigt stolt över. Då var himlen lite närmre. Som sagt, 10 låtar finns det med på den. Så gå gärna in som sagt på Spotify eller köp min skiva. Finns på ginsa.se. Det var allt för denna gången och vi ses snart igen. Sköt om er och var rädda om er. Hej, hej!